Varmt välkomna hörni till Postkodmiljonären där det återigen är dags för våra härliga specialprogram där kändisar tävlar för välgörenhet. Och först ut den här omgången är en organisation som kliver in och stöttar i kris- och katastrofdrabbade områden för att fylla barns liv med skratt, hopp och drömmar, nämligen Clowner utan gränser. Och de som just nu suttit och läst Nationalencyklopedin från perm till perm för att Clowner utan gränser ska få så mycket pengar som möjligt är inga mindre än skådespelarna Frida Hallgren och Sofia Ledarp. Varmt välkomna in! De heta stolarna är era. Hej, hej! Vad härligt att se er. Välkomna hit. Två kompisar som båda jobbar på Stadsteatern. Har ett antal långfilmer och tv-serier bakom er. Och ni har jobbat ihop också. Intressant. Berätta. Fröken Frimans krig, som var en fantastisk serie att göra och väldigt omtyckt av väldigt många. Handlar om kvinnohistoria, om rösträttskampen kan man säga i Sverige. Utspelar sig på 1800-talet. Ja. Och ni är fortfarande vänner efter att ha jobbat ihop? Mm. Ja, jo, men det är vi. Vi var lite antagonister i serien, men vi är kompisar. Ja, det är bra. Och det är jätteviktigt att ni är kompisar, för nu ska ni samla ihop så mycket pengar som möjligt till den här fantastiska organisationen. Yes! Vad har du för koppling, Frida, till Clowner utan gränser? Jag har alltid älskat Clowner utan gränser, därför att som skådespelare så är man ju väl medveten om liksom clownens öppenhet på något sätt och naivitet, hur man kan nå människor som är i kris med att vara lite grann öppen på ett barns nivå liksom, men ändå med ett vuxet intellekt. Ja. Det tror jag är en väldigt stor sak att kunna möta barn, det öppna upp barn på det sättet. Ja, men och sen är det ju mycket alltså humor. Det är ju liksom någonting som kan rädda liv på människor, att kunna skratta i de mest mörka, jobbiga, fruktansvärda situationer som många av de här alltså familjerna och barnen finns i katastrofer. Och där är det. Och det är ju ett världsligt språk, det fysiska. Man behöver ju inte kunna samma språk, utan man förstår varandra.